Den här boken är Blod, svett och tårar. Det var jättejobbigt. Jag var svårbädd. Det var Albert Bonnier och även Camilla Nagler som du känner väl som låg på mig många gånger om att jag skulle skriva. Och jag hade alltid någonting för mig och som hade anledning att skjuta upp det hela. Albert Bonnier kom till och hälsade på mig i Washington när jag var ambassadör för att be mig skriva. Men då tyckte jag, nej, det var jag på väg till FN. Då. Nej, det gick inte. Men när jag fick lämna då som svensk socialdemokratisk utrikesminister, det blev en kort tid, och så ordförande i generalförsamlingen, så fick jag lite tid. Så då skrev jag faktiskt 3-4 kapitel. Men gjorde det tematiskt, som det heter, du vet. Att jag valde medling, diplomati, mitt jobb helt enkelt. Ja, och de kapitlen skickades till förlaget. Och just i ögonblicket vi skulle bestämma att jag skulle skriva vidare på de här 4 kapitlen, så fick jag erbjudandet att bli vice generalsekreterare i FN. Vid en mycket framskridande ålder faktiskt. Och jag accepterade vid denna framskridande ålder att åka till New York i 5 år. Och under tiden så låg de här på mig då, Bonnier, Albert Bonnier framförallt. Så när jag kom hem 2017 så ringde Abbe och sa, nu är det dags, nu ska du skriva. Då tog jag fram den här kapitlen. Och de var så tråkiga. Det var som om jag hade gått igenom en helt annan dramatisk utveckling under de här 5 åren i FN. Det var ju så att det var ju då Somalia, det var Sudan, det var kriget i Syrien, det var eländes katastrofer, det var mänskliga rättighetsförhandling, allting som hade samlats hos mig. Och plötsligt så kände jag att han hade rätt. För då sa han så här, skriv om dig själv också, skriv hur du formades. Berätta om hur dina värderingar växte fram hos dig. Berätta om dina föräldrar. Och jag bara kände att det var nog det jag skulle göra. Och Albert Bonnier ringde mig en regnig lördag när jag var på Gotland, på vårt hus. Så sa han, det ska regna imorgon också. Och du ska skriva. Jag skrev hela den här boken, är skriven för hand, inte handskriven så, utan min hustru Kerstin skrev ut den. Men då satte jag mig och skrev om min uppväxt i Göteborg. Och då kände jag att ja, det var helt rätt. Det är där det formades. Uppväxten i ett rum och kök i Koltorp. Jag såg mitt första badkar i livet när jag var 10 år gammal. Vi flyttade till en lyxig tvåa. Och när jag insåg då vad mina föräldrar hade betytt för mig, men också som Dag så fint antydde här, betytt för Sverige. Ni och era föräldrar och mor och farföräldrar, vad de gjorde under den tiden. Sverige var ett av Europas fattigaste länder på 20-30-talet. Och vi blev den välfärdsstat som på 50-talet när jag blev då den första studenten i livet i vår släkt. Det var så stort. Och det var parallellt. Mitt liv blev, som du säger, så fint. En parallell till framväxten av det Sverige som vi nu har haft och har omkring oss. Och så vi måste värna så oerhört kraftigt. Min vardag var ju att lyssna på pappa som var fackordförande på SKF. Kulan, som det heter. Och mamma som skulle få ihop det med som hemsömmerska. Jag räknade Konsumkvitton. Det gjorde man på den tiden. Jag ser några som nickar. Och pappa och mamma gick iväg till alla möjliga slags möten. Det var ju föreläsningar på ABF och det var kyrkan och det var facket, det var politiska partier, det var hela tiden. Pappas var stenograf, så han skrev protokoll från möten och slet med detta. Och jag satt med det och jag fick ju då komma in på det finaste läroverket i Göteborg. Hvitfeldtska läroverket, gamla latinläroverket. Med fantastiska lärare. Och jag kommer så väl ihåg att jag satt där med pappa som kämpade för att lära sig engelska. Hermodsbrev. Så jag sitter 12-åring och jobbar med min egen pappa för att lära sig engelska.
Det är den resan som jag har med mig alltså. Med tacksamhet över vad de bidrog till. Och gjorde vad de byggde upp. Och jag tycker vi ska i dagens Sverige tänka på vad det innebär. Vi har faktiskt en förpliktelse att leva upp till vad de byggde upp. Och i dessa tider när det är så mycket splittring och så mycket polarisering och där ordet, man slarvar med ordet så mycket, så tycker jag att vi ska gå tillbaka till det här som handlar om enkla värden. Rättvisa, ärlighet och samarbete. Att arbeta tillsammans. Jag avslutar faktiskt min bok med något ganska sentimentalt. Kerstin, min fru, tycker att jag har ett predikande drag. Och det är inte positivt, tycker hon, i alltid. Men det, min avslutning är att världens viktigaste ord är ordet tillsammans. Det finns inget viktigare ord. Och det gäller faktiskt både på det personliga planet och det professionella planet. Det är det som vi måste göra för att få folk samman, både som nationer och inom länder. Och det finns så många saker vi kan arbeta för, inte bara freden, utan också klimat och miljö och mänskliga rättigheter. Och inte minst nu, demokrati. Så att den där resan hem blev väldigt viktig för mig. Och det var en slags befrielse nästan att få skriva det här. Och jag fick väldiga... Det var ju 2-3 år sedan jag började med att skriva boken. Och sen dess har jag citerat min pappa och mamma lika mycket som jag citerar Kofi Annan och Dag Hammarskjöld. Mamma sa det här enkla som ni har hört många gånger, va? Tala alltid sanning, för att då behöver du inte hålla reda på vad du har sagt. Inte något evangeliskt budskap där, utan det är bara ordning och reda. Det behöver inte vara svårt att somna på nätterna för att tala sanning. Och pappa, han blev så lite orolig för att det gick för bra för mig. Så att han ringde mig när jag blev ambassadör första gången Dag. Då var jag polchef. Och då blev jag strax över 40 års ålder ambassadörstitel. Och det kom ut i Göteborgsposten lite tidigt. Så pappa ringde mig. Du, jag läser. Nu sa jag göteborgska. Är det Göteborg här? Nej, ingen Göteborg. Där är det. Fint, tack. Det jag ser här i Göteborgsposten att du ska bli ambassadör. Ja, det stämmer det. Jaha du. Pappa hade alltid läst indianböcker för mig. Karl May, Siste Mohikanen. Det är en tysk som skrivit de bästa indianböckerna. Han har aldrig varit i Amerika för övrigt. Pappa läste dem för mig när jag var 5-6 år. Så sa han, du tänk på att du... Nu är du inte vanlig indian längre. Vadå? Vad har det att göra med att jag ska bli ambassadör? Jo, du har varit en indian med bara en fjäder. Men nu har du fått en hel fjäderskrud. Hövdingen får en hel fjäderskrud. Bland mohikanerna. Jag har det. Men du, tänk på en sak. Det är bara lånta fjädrar. Oh. Och plötsligt ödmjukheten och insikten om att det tar slut. Och tror inte att det är något så att säga. Ja, jag bara insåg då. Där, när jag skrev de här kapitlen att herregud vad fint det var att få skriva av sig detta. Det andra som drev mig och som faktiskt fick mig att till slut känna lust att skriva den här boken och framförallt ha den klar. Det var att jag stört så enormt mycket av att vi inte tillräckligt mycket värnar ordet. Jag börjar boken innan ens jag dedicerar den till min hustru och mina barn. Jag börjar boken med ett citat från Dag Hammarskjöld. Jag inleder hela boken med det. Och Abbe Bonnier vill egentligen att jag skulle ha lite mer dramatisk 007-titel och mer action. Nej, så här, det ska vara ord, den ska heta ord och handling. Ordets betydelse, men också ordet att det måste följas av handling när man vill åstadkomma någonting. Och då har jag ett citat här som jag använde faktiskt Dag för också att de nyanställda på UD, så hade jag en stund i kabinettssekretärrummet med dem. Och det läste jag upp det här och lyssna på hur sträng Dag Hammarskjöld är med ordet. Respekt för ordet är ett första krav i den disciplin genom vilken en människa kan fostras till mognad.
Respekt för ordet är också för samhället och släktet ett villkor för växt. Att missbruka ordet är att visa förakt för människan. Det underminerar broarna och förgiftar källorna. Så för det oss bakåt på människoblivandets långa väg. Tufft va? Strängt. Men oerhört viktigt. I dessa tider när vi från, ni kan tänka på amerikanska scenen som jag var med om i 4 år, Trump. Där det inte spelar någon roll om det var lögn eller sanning. Huvudsaken var att det blev en rubrik. Och där man introducerar en term som kallades alternativa fakta. Det fanns fakta, men sen var det alternativa fakta som man själv konstruerade. När vi kommit upp på, ut på det här gungflyet och tappar valörerna i orden och inte ser att vi måste värna dem, det rätta ordet som öppnar en dörr och det felaktiga ordet som stänger en dörr. Det vet ni både i personliga relationer och på jobbet att det är otroligt viktigt. Och det anknyter till det som också Dag var inne på, diplomati. Vi lever i en värld med massor av krig och konflikter och själv är jag faktiskt mer orolig än jag varit tidigare. Jag brukar kalla mig optimist, men nu med det vill jag säga att jag är en bekymrad optimist. Fortfarande optimist. Och att i det här läget så gäller det att diplomatin får en plats. Diplomatin är ju försöken att hejda katastrofen för att bryta ut. Hela mitt livs längtan har varit att stoppa krig. Tyvärr har jag mest jobbat med att försöka få slut på krig som redan har börjat. Och det har varit en ganska frustrerande upplevelse. Därför att krig, som ni ser i de fall ni haft i nutid, Syrien, Ukraina. Krig är som en ond ande som kommer ut ur en flaska. Det går inte att dra tillbaka. Det är oerhört svårt att få tillbaka anden ur flaskan. Men diplomatins essens är ju att med ord och med idéer om hur man kan lösa en konflikt tidigt stoppa detta elände från att ske. Och jag är oerhört starkt färgad utav att ha sett så mycket elände som jag gjorde. Det värsta jag varit med om var i Somalia 1992, men jag var också i Darfur 2006, jag var i Myanmar, Burma 1993, jag var i Sudan 1993 och såg alltså, saker och ting som var helt fruktansvärda. Men på något sätt har det varit det som har varit en drivkraft, kombinationen av längtan efter att söka undvika ett krig, men också insikt om krigets helvete. Och de bilderna har jag haft som drivkraft. Och inte blivit sömnlös och förtvivlad. Utan snarare försökt omvandla det här synen av eländet och döende barn som jag fick se. Att det blev en kraft. Kanske genom ett filter av ett raster av vrede. Och vrede är en ganska sund känsla. Sömnlöshet och förtvivlande är, då blir man nedbruten. Och då har de här andra åstadkommit det de ville. De ville ju att vi medlare och vi fredsarbetare skulle bli förtvivlade och inte orka göra det hela. Jag blir helt lockad nu när jag ser glaset här. Vattnet blev min passion därför att jag såg barn i Afrika dö av dysenterier, diarréer, uttorkning. Och jag bestämde att hela mitt liv skulle jag arbeta för rent vatten. Det här, ett glas rent vatten som jag kan gå ut på toaletten och få fram här. Det är en lyx för 800 miljoner människor fortfarande i världen. Och 2,5 miljarder människor har inte toaletter. Vilket orsakar enorma hälsoproblem och annat. Och det här var en sån här drivkraft. Så att när jag då bestämde mig att jag skulle leva med det hela mitt liv. Så tog det formen av att jag i Sverige var med och skapade något som heter WaterAid. En vattenorganisation. Och sen att jag i FN fick en avsamling att göra vattenfrågan till ett särskilt mål i de så kallade hållbarhetsmålen som är också ett kapitel i boken. Och det gjorde jag. Jag ler därför jag säger det här. Det var en ganska sömnig generalförsamling. Jag var ordförande i generalförsamlingen. Och jag gjorde argumenteringen för att vatten skulle bli ett särskilt mål. Och jag tyckte folk satt och antecknade och så vidare. Till slut gjorde jag precis det här. Med vigselringen här. Och då vaknade de till. Och då sa jag det här, lyfte jag glaset till alla.
Det här som finns på toaletten här har jag tagit in. Och det är en lyx för, det var då 900 miljoner. Och det blir dödsdyrt. Och mitt mål gick igenom så här. Det visar det här med att försöka kommunicera. Du talar om spindoktor och så vidare. Men det här var min bästa spindoktor på vatten. Ja, min bok är alltså sen en vandring genom min diplomatiska karriär. Jag ska inte upprepa den. Det är allt ifrån Paris, Bonn, Washington. Minnesbilder från Checkpoint Charlie i Berlin. Fram till kalla krigets slut. Möte med Gorbachev. Där jag kände på mig att ryssarna skulle ändra politik, riktning. Vi gjorde upp i Östersjöavtalet. Och det blev en känsla för mig att det skulle lossna. 1989 kom och sen var jag FN. Och det var en fullständigt underbar tid i FN. Då var jag FN-ambassadör. För att känna kalla kriget som tog slut. Krampen släppte. Och plötsligt så amerikanska ambassadören Pickering satt med Voronsov, ryssen, och gjorde upp i säkerhetsrådet. Det var en fantastisk period mellan 89 och 91 ungefär. Sen började det gå snett. Och våra förväntningar och förhoppningar om en annan tid grusades väl under de kommande årtiondena. Det blev en syn på demokrati i Ryssland som inte motsvarade vad människor ville. Oligarkerna tog över och pengarna försvann och demokrati fick faktiskt ett dåligt namn och rykte i Ryssland. Och så kom då utrikespolitiska komplikationer. Ryssarna gick in i Georgien, ryssarna tog Krim. Jag var i Kiev när de faktiskt tog in Krim i Ukraina då. Vi försökte stoppa det, men det var man ju en fåfängsträvan då. Och sen kom nu den allt större spänningen mellan öst och väst och det fruktansvärda Ukraina-kriget. Det finns mer också i boken, men det bröt ut 3 veckor efter boken skulle gå till tryckning i Litauen. Och Abbe Bonnier sa, du kan antingen skriva om slutkapitlen om säkerhetspolitik eller också skriver du en epilog. Och jag skrev en epilog på 7-8 sidor och jag är faktiskt inte stolt men glad att den håller. Tyvärr, därför att jag förutsåg ett långt krig, apropå anden ur flaskan som jag talade om senare. Och jag hade också en vånda, jag ska vara uppriktig med er också i den frågan. Eftersom jag arbetat med Olof Palme och arbetat med Sverker Åström och andra arkitekter och verkställare av svensk alliansfrihet och neutralitetspolitik. Så ska jag tala om för er vilken beslutsprocess, svår beslutsprocess det var för mig. Att hamna i ståndpunkten att vi skulle värna om säkerhet på kollektivt maner. Och det var den ryska aggressionen, folkrättsbrottet. Det var de ryska brotten mot mänskligheten, alltså krigsförbrytelserna som vi ser. Och det var att Finland och Sverige som siamesiska säkerhetspolitiska tvillingar eller hade kommit till uppfattningen att nu kunde de äntligen komma ur den rysk-sovjetiska skuggan. Och de sa det med stor emfas och övertygelse till oss vänner i Sverige. Och sen slutligen det som fick mig att också offentligt säga detta innan regeringen hade bestämt sig förra året. Det var att det handlade faktiskt också om demokrati mot diktatur. Det var en diktatur, en totalitärstat som angrep en demokrati. Med sina brister men ändå en demokrati. Och det är det som jag tycker var kanske det viktigaste i min bok på slutet. Det är där jag försöker känna vibrationerna i marken. Ja, lite pretentiöst så kallar jag det vadan och varthen. Och där jag kände att jag vill inte bara skriva om nutidshistorien, koppla mitt eget liv till olika diplomatiska kriser och situationer, utan jag ville också bli av med min egen oro och min egen analys av världen framåt. Och då skriver jag om de här 3 frågorna som jag tycker är ödesfrågor. Krig och fred, apropå Ukraina naturligtvis nu, men också kommande konflikter, risker. Och det andra är den stora existentiella frågan om klimat, miljö, överlevnad, biologisk mångfald. Min dotter Emily gick in i Greenpeace när hon var 13 år. Och jag kom hem från en medling, hade suttit med Saddam Hussein.
Ingen trevlig bekantskap, vill jag säga. En av de grymmaste personer jag någonsin träffat. Och min dotter Emily såg att jag var trött. Och så sa hon, pappa, du ska inte hålla på och medla med de här elaka gubbarna. Du ska göra något annat. Men vad ska jag göra då? Jo, du ska medla fred med naturen. Fred med naturen. Fred mellan allt levande, sa hon. Med djuren, med naturen, med växtligheten, med oss själva. Balans! Ingen konfrontation, ingen rovdrift, sa lilla Emily. Och jag log lite överseende. Men idag citerar jag henne på djupaste allvar. Och säger att det är precis vad det handlar om. Och jag kan för mitt liv inte begripa varför vi inte kan enas om att göra klimatfrågan och miljöfrågan till den samlande fråga vi behöver för att verkligen leva upp till vad jag sa tidigare, ordet tillsammans. Jag kan inte förstå varför värnet om miljön och våra barns framtid ska vara en partiskiljande fråga faktiskt. Det är ju fullständigt självklart. Du som har en annan bakgrund än jag i det här avseendet vet ju att ordet konservativ betyder att bevara. Att bevara, ja, bevara naturen. Och det gäller ju alla. Och internationellt, tänk om vi kunde göra klimat och överlevnad och havens hälsa och biologisk mångfald till en samlande fråga i världen. Herregud, du skulle kunna bli en helt annan atmosfär. Det skriver jag i mitt valdebattärkapitel. Och slutligen så har jag funderingar om vitalisering av demokrati. Jag vill inte återkalla att vi ska sitta och räkna konsumkvitton. Men folkrörelserna som var så viktiga som Sverige växte fram ur. Och civilsamhället. Organisationerna som ni representerar, många av er. Det här arbetet i Sri Lanka som jag hörde om förut. Det är ju verkligen sånt som håller demokratin levande, att vi engagerar oss i inte bara vår egen situation utan också i andras välfärd. Och att det är vad samhället behöver. Och jag tror i dessa tider när vi har en sån ibland ganska bitter debatt, inte minst på sociala medier tycker jag, och mellan politiska kontrahenter, så behövs det, tycker jag, ett annat sätt att se på överlevnad, nämligen att vi måste ha utgångspunkten att vi ska göra det tillsammans. Och vi ska göra det med ansvarskänsla. Så att här hade min fru sagt, nu har du fått, det är din predikan. Nu är ditt predikande drag, kom fram. Och den finns i det här slutkapitlet. Så att med dessa ord vill jag tacka för att ni kom hit en första fin, oerhört härlig vårkväll. Trots pendelproblem som kanske några av er har haft. Och att ni också kanske blev intresserade av min bok. Och jag kände särskilt roligt att Dag, såsom skaparen av Akademibokhandeln, grundaren av Akademibokhandeln, med bokhandlarbakgrund, kom in på UD, faktiskt välkomnades av mig, det ska du veta. Ja. Och andra. Och sen gjorde så fin karriär, slutade som ambassadör på UD. Och nu är tillbaka i bokhandlarbranschen med hustru Madeleine. Och har 8, tror jag, eller 9 bokhandlar runt om Stockholm. Det är full circle. Full circle, men då är jag. Så att, och därmed är min inledning klar. Ja.